Det här är Molly. Det är min shetlandsponny. Hon är inkörd och inriden och den här perfekta barnhästen som anpassar sig efter barnen. Och jag har liksom erbjudit ungar att komma hit och rida sen vi flyttade hit för 14 år sedan. Och en mamma var så taskig så att hon filmade och la ut när hennes dotter ramlade av. Det är ingen människa jag umgås med längre. Så att, men något fel gör jag. Eftersom folk hellre betalar flera hundra i veckan för att låta barnen gå på ridskola. Istället för att komma hit och lära sig att hantera och rida hästar alldeles gratis. Kostar faktiskt ingenting. En kexchoklad i månaden. Ja, så är det. Ponnisarna, kom! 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 Kom, kom! Bra! Jättebra! Alltså, de gillar mig i alla fall. Och nu är det så.